åka och gå lunchpromenad med min kompis Sanna och hennes hundar Sox och Siri och se om någon annan av hundarna är med. Gud vad ni måste tycka att jag tjatar om vädret, men alltså idag är det topp väder. Alltså strålande sol, 18 grader som igår. Och nu ska jag bara ut och njuta i skogen tillsammans med en vän, Mellis. Eller grönkål, spinat och gurka. Och som jag sa tidigare, jag tror jag visade den i en av mina tidigare videos, går att köpa på Coop för typ 20 spänn. Försöka sätta mig med lite pappersjobb och sånt. The way I feel tonight was